Nu öppnar vi dörren. Tjena, tjena. Tjena. Vad gör ni här? Tjena, tjena. Alla är. Det var typ 10 frågor. Vad gör Elin glad? Skulle jag svara på. Så ja, det är om man gör en jävligt bra assist. Så jag kan göra mål. Plötsligt Ja, visst. Att hon håller den handen upp, det gör jävligt mycket bättre look. Inte man ser det så att det är hon. Klockan 9 nu. Tyst nu alla tittare. Klockan 9. Vad gör Elin glad? Utan inblandning av fotboll så är man gör en hallonsmoothie. Åh, Jag säger... 3 deciliter halvliter glass, en mat. Nej. Nej. Så hallon 1 deciliter mjölk, 1 matsked. Men om man ska ha ett fullt glas så ska man ha 2 deciliter hallon. 2 deciliter. Ja, du vet! Vad spelar florsocker? Och sen kommer vi inte längre. Nej. Kom nu. Så han så. Okej, nästa fråga kommer bli. Vad gör Elin glad? Utan inblandning av hallonsmoothie. Vakna, Sigge. Nästa fråga. YouTube nästa. Martin och Elin. Alltid. Det spelar ingen roll. Det har varit så i 4 år. Jävla gumma. Säg nästa fråga då. Ta bort din arm, Martin. Ta bort din arm. Du är på film, Martin. Kolla här. Okej. Tack, du studerar inte. Rock'n'roll, Martin. You have to rock'n'roll, man. All over the world, yeah! Fucking nuts, dude! Rock'n'roll! Vänner, Elis vänner. Malm, det är där bak. Stackars Malm. Lägg av, gör nästa fråga. Nästa fråga vad? Ja, så fort ni går så. Nästa fråga. Du är så jävla feg, Martin. Vem kommer feg? Ja, men kom igen. Du är fan Sveriges fegaste person om 10. Någonsin. Jag har aldrig mött fegare fucking person. Han hade fått en uppgift framför sig. Det var Martin, jag vet inte IQ. Ja, men kom igen. Jag är inte IQ-befriad. Gör mig IQ-test. Hon är kax från en fucking internet-test, va? Hon blev väl bara rädd för sin egen mattunge och gömmer sig under tvättställningen. Säg då nästa. Va? Men den seriöst. Blir hon ledsen på grund av en mattetest, va? Vad är detta? Du är det. Nej, men är det seriöst? Nej, jag ska inte göra någonting. Jag vill